Nisse, varit fotografering med nya sponsorn på tröjan, eller Åbro är fortfarande sponsor, men nytt budskap mitt i all premiärhets så blir det fotografering, men du gjorde det bra. Ja, tack. Jag har ju ett ansikte där man kan skapa vackra saker. Hur är känslan annars inför söndagen? Där det känns bra. Fick ett bra genrep, känner vi inga skador på det och sånt här, inga röda kort. Men nej, det var bra, en bra match. Känns som då så vi kan snappa upp det ännu mer i fart, attityd och många saker. Men överlag ett bra genomfört genrep. Är det någonting som förändras på Karlberg när det börjar närma sig? Känns det som att fokuset ökar, eller hur ser det ut? Jag skulle säga att vi har tränat länge, väldigt fokuserat och väldigt, väldigt bra under långa perioder. Så nu gäller det bara att jag skulle säga upprepa de sakerna och liksom verkligen nöta in de taktiska inslag, att det verkligen sitter. Och sen vi kommer ju ha någon dag den här veckan när vi får tuta och köra och bara släppa lös tyglan lite och bara få ut energi. Och det är skönt det också, bara kunna släppa ibland och njuta av fotbollen. Sen vet vi att söndag kommer snabbt och det är bussmottagning och det är mycket folk på läktarna förhoppningsvis, så det är spännande. Du gjorde din premiär 2008, om man ser till en allsvensk premiär i AIK kommer 2007. Är det så att du med din rutin kanske får hejda de nya spelarna eller så och visa vägen i sådana här sammanhang? Jag vet egentligen inte. Jag tycker alla ska få visa, liksom, framförallt bussmottagningen, så ska ju folk få visa hur de känner och tycker. Där och då är det bara att släppa. Jag ska inte säga till någon och inte le eller prata i bussen för att vi ska fokusera, utan just där och då så får vi nog släppa lite på den vanliga känslan och bara njuta av allt som händer runt. Sen ska jag säga, när vi väl kommer in i omklädningsrummet där så kan man egentligen bara säga till att nu är det dags. Liksom. Nu är det match. Nu tar vi bort den här. Det andra som har hänt runt omkring tar åt oss den energin som finns där ute. Och sen är det bara ladda och tuta och köra.